Oj. Det är hårt till fisk. Jo. Eller jo. Nej. Jo, det är fisk. Jo, det är fisk. Ja, det. Ja. Va? Ja, det är jo. Jag är så jävla svär. Nej. Jo, det är en napp. Hon kommer där att nappa. Tror du att det är fisk inne i bonden? Ja! Fisk med tang! Vad fin då! Sally! Det trodde faktiskt jag. Jag fattar inte helt vad det var. Jag tror fisken blev lite förvirrad. Plötsligt var det massa grejer. Ja, det var inte mycket fight där. Nej, så där i starten var det. Ja, finns det oss på den då? I den då? Hä? Ja. Kom her da, Sally. Så dårlig det. Stillingen, Mats. Hva er stillingen? 2-1. 2-1. Deilig. Fin fisk.